Hej allihopa! Ni känner säkert igen henne från den nya mediasatsningen Riks där hon är programledare och hon är etablerad nu som en högerdebattör. Välkommen till Emmy Mikkelsson. Ja, tack så mycket Ari Blatte. Du har ju en intressant resa där du gått från att vara lite Östermalms vänsterfeminist till en slags svensk motsvarighet av Candace Owens, om man kan säga så, konservativ höger. Vad hände i ditt politiska uppvaknande för att skapa den här förändringen och hur exakt rasade dina uppfattningar samman? Ja, det är en lång story. Gulligt att du kallar mig Candace Owens, by the way. Det var väldigt snällt, jag tar det som en komplimang förstås. Hon är ju väldigt cool och sådär. Men jag skulle säga att jag har aldrig varit vänsterfeminist riktigt. Men jag skulle säga att när jag var ung tonåring så jag var borgerlig, moderat typ i princip. Så att när det gäller ekonomiska termer så har jag alltid varit ganska höger skulle jag säga. Men när det gäller just liksom feminism och den delen, när jag var tonåring så var jag förstås feminist precis som alla andra tonåringar som växte upp i Stockholm. Det var inga konstigheter, det var det som var normen då. Så att om inte man var feminist så var man inte intellektuell. Det var som man tänkte om de sakerna på den tiden. Nu får det låta som att det var länge sedan här, men det var ju vad som fick mig att ändra uppfattning. Det var en lång process skulle jag säga. Det handlar om att man såg ju väldigt mycket YouTube exempelvis och där såg man att det var väldigt många som använde väldigt bra argument emot feminismen och jag är ju väldigt logisk på det sättet och om jag hör ett argument som är bra så liksom lyssnar jag på det och jag har alltid varit ganska öppen för andra åsikter men sen så hjälper det förstås att växa upp med en bror och en pappa de har aldrig varit feminister, de har alltid varit kritiska. Och sen när jag var ung så åkte jag också iväg på en termin och pluggade i USA. Då var jag kanske var 19 år då och då pluggade jag sociologi. Och då fick jag lära mig ännu mer om maktstrukturer och allt det här liksom. Och sen när jag kom hem från USA sen så men då hade jag liksom en bror och en pappa som bara sa nej men vad är det här för struntprat helt enkelt. Så att det i kombination med bra argument, det tog ett par år för mig att inte vara feminist längre så att säga. Men sen kom jag till den punkten där jag inte ville förknippas med feminism längre. Och idag kallar jag mig faktiskt en konservativ feminist. Och det handlar ju egentligen om att man ratar alla de här gamla idéerna om feminismen, alltså den här liksom genusfeminismen som genomsyrar samhället, utan konservativ feminism handlar om att man har fortfarande det här kvinnoperspektivet lite grann då, men det handlar mer om att kvinnor ska uppmuntras att göra vilka val de vill helt enkelt, för att den feminism som vi ser idag som förespråkas av socialdemokrater och liknande, det handlar om att man inte respekterar kvinnors fria val. Det handlar om att man alltid vill att kvinnor ska göra rätt typ av val och att det handlar också om retorik, om patriarkatet och liknande som jag inte tycker är det är ingenting som jag känner igen mig i direkt, att vi lever under ett patriarkat. Okej, men det är intressant för jag vill fråga mer om din sorts feminism lite senare i videon. Först vill jag mest anmärka mig på att jag sa vänsterfeminism för att det är ju mer den sortens feminism som lär sig ut i universitet och skolor och allmänt i det offentliga känner jag. Och det är intressant att du nämner universitet i USA, för man har ju sett hur dominerade de är av radikala vänsteridéer. Och det blir ju liksom helt klart något som påverkar många. Jag kan ju säga att jag känner också igen mig i det där med YouTube och internet, för jag brukar också kalla mig feminist. Men ju mer jag har sett folk göra bra argument, desto mer fattar man att de fångar egentligen bara halva problembeskrivningen så att säga. Jag tänkte på det där med miljön. Det låter som att miljön är en ganska stor faktor här. Att man växer ju faktiskt upp i en ganska idéfattig miljö i Sverige. En studie visar att 70% av kvinnor i datingåldern här i Sverige är feminister. Och det är ju abnormalt givet att andra länder har raka motsatsen i sin statistik. Typ Danmark är ett av de mest antifeministiska länderna i världen, till och med mer än USA. Så vad tänker du om den svenska tillståndet, den svenska miljön och varför ser det ut så här och hur tror du att det påverkar könsrelationer? Det är en väldigt bred fråga. Alltså i frågan då liksom varför är så många kvinnor i Sverige feminister? Då skulle jag säga att Sverige har ju en väldigt specifik kultur. Vi vill gärna alla ha samma åsikt och vi vill inte sticka ut riktigt. Det är en av förklaringarna tror jag. En annan förklaring är ju då public service som är väldigt dominant. Vi ser ju
Nu är det förstås public service inte lika populärt nu längre, nu när det finns YouTube och andra medier och så vidare, men vi pumpas ju ständigt av de här idéerna, de här värdegrundsidéerna. Och det egentligen börjar ju vid barnsben, alltså det börjar ju på dagis, där man har ju sett vissa dagis som men man vill använda hen och liknande liksom. Och sen så ser vi också att det har länge varit en intellektuell kultur. Alltså den intellektuella sfären har ju dominerats av identitetspolitik och av värdegrund och så vidare. Så att man, också om man var ung och liksom i Stockholm och ska börja plugga och sånt, så vill man ju gärna vara intellektuell. Man vill visa för sina studiekamrater att man är smart och så vidare, då finns det en press att passa in och också hålla med om feminismen, för att det är det man ska tycka om man ska vara smart på ett sätt. Man såg ju de som kritiserade feminismen som, men det är bara bönder som inte är utbildade och lite så, men jag tror att mycket av det håller på att förändras nu. Jag tror inte man ser det på det sättet längre. Nu ser vi att intellektualism börjar breda ut sig till andra typer av idéer också. Så att, om man jämför med Danmark, det vet jag inte faktiskt. Jag känner inte till hur det är i Danmark riktigt, men jag har en känsla av att efter att ha sett lite debatter därifrån och så vidare, att man är lite mer konservativ i Danmark också, är man inte? Alltså det är lite mer... alltså det är väldigt intressant faktiskt att Danmark har ju varken tabu kring invandring eller narkotikapolitik. Alltså vare sig det gäller islam eller heroin har de en helt annan avslappnad attityd till diskussioner. Och jag tänker väl att Sverige har ju enligt Hofstedts kulturindex, så är ju Sverige en feminin kultur. Inte bara politiskt, men också liksom att i Sverige så är det viktigare att alla ska ha det bra än att man ska tävla och visa vem som är bäst, som i USA exempelvis, en kapitalistisk kultur. Jag tror att sånt kan spela in också, att lagom-mentaliteten gör sig så här lite, öppnar upp för sådana här kulturformer, känns det som. För man märker ju också att kommunikationen i Sverige är ju lite som en kvinnostereotyp. Alltså rak och ärlig kommunikation, det vill säga manlig kommunikation, går inte hem i Sverige. Och fokus på fakta över känslor går heller inte hem i Sverige. Och alla som någonsin liksom haft erfarenhet av kvinnostereotyper. Alltså stereotypen finns av en anledning. Det går inte riktigt att prata med kvinnor på samma sätt som män. Dels så missförstås brutalitet så att säga på ett annat sätt. Dels så jag tror du förstår vad jag menar här, va? Jag förstår exakt vad du menar. Och det är intressant att du pratar om det i de termerna. Det är ingenting som vi gör idag egentligen. Alltså om vi liksom debatterar politik eller vad det nu är, så pratar ingen om att det är en feminiserad kultur, men jag tror att det finns lite poänger i det. Sen kan jag inte svara på vart det kommer ifrån. Jag tror att det är liksom djupa historiska utvecklingar och så vidare. Och det kan säkert många andra bättre än mig. Men jag skulle säga att jag håller nog med dig om att det finns en viss rädsla för liksom att män som tar plats. Man lär sig väldigt mycket i svensk kultur att män, ni ska ge kvinnor plats och kvinnor ska synas och höras och så vidare. Och att mäns roll har ju blivit väldigt mycket att se till att kvinnorna får ta plats och är nöjda och så vidare. Men det blir ju lite skevt också, för att det är väldigt många gånger att mäns problem hamnar i skymundan i vår kultur också. Typ unga män som har det väldigt svårt när det gäller liksom, man kan titta på självmordsstatistiken och liknande, att män är överrepresenterade, män sitter i fängelse och så vidare och så vidare. Så jag tror att det hänger ihop med det också, absolut. Ja, det är intressant att du säger det, för alla de här sakerna, alltså män är överrepresenterade i självmord, fängelse, hemlöshet, massa dåliga, hemska grejer, dödsolyckor, olyckor på jobbet. Men feministerna då säger bara att det beror på att världen inte är tillräckligt feministisk. Att det är den manliga patriarkala kulturen som är liksom orsaken till alla de här sakerna. Men snarare är det ju så att de inte sitter på direkt några svar. Jag har inte sett feminister komma med särskilt bra svar till de här. Jag tror inte att självmordsstatistiken kan lösas med genuspedagogik till exempel. Tror du inte det? Nej, jag skojar. Nej, det är en sak jag inte tror på.
Men absolut, alltså jag tycker också att när man försöker prata med en feminist om varför män har de här problemen, då är det samma sak. Då är svaret mer feminism och mer genus. Och jag tror att det är helt fel väg att gå. För det första så måste man förstå att feminismen är ju i grunden i alla fall en kvinnorörelse. Det är liksom kvinnor som har drivit på det här, och jag tycker inte det är lämpligt att använda ett kvinnligt perspektiv för att försöka lösa mäns problem. Och jag tycker framförallt inte att det är min plats som kvinna att försöka säga åt män hur de ska fixa sina problem, utan det får ju män ta tag i dem också på ett sätt. Så att jag tycker det är lämpligare i sådana fall att män pratar ihop sig själva, samlas i olika rum eller vad det nu är, och löser sina problem på det sätt som de anser är lämpligt. Jag tycker inte det är bra att feminister försöker liksom lägga, för det man också vill säga är att men män måste prata mer om sina känslor och lite sånt, och det är ju lite mer så kvinnor kanske löser sina problem. Om jag har problem så kanske jag pratar med mina tjejkompisar om det, och vi kan analysera saker i flera timmar liksom. Men det är kanske inte så män löser problem alla gånger. Män är ju mer praktiska i tänk och i sättet, och det kan faktiskt man talar ju ofta om retraumatization i terapi, vilket är att om man skickas runt som patient till massa olika psykologer och berättar samma händelser om och om igen, så blir man mer traumatiserad än vad man hade varit annars. Alltså, män funkar ju redan så på sätt och vis. Ältar man saker för mycket så påverkar det dig på ett annat sätt. Det funkar inte riktigt som ventilation som det kan göra för kvinnor, har jag märkt. Men det intressanta är att det du beskriver egentligen är ju en bättre applikation av tolkningsföreträde som vänstern pratar om. Nämligen att alla människor är inte precis exakt lika, och det är intressant hur tolkningsföreträde appliceras precis överallt, men inte när det kommer till män som kanske vet lite mer om vad män behöver och hur män funkar, som kanske behöver lösa sina egna problem. Men det är intressant det här med konservativ feminism. Du pratar mycket om det och den utveckling av liksom misslyckad feminism, kan man säga. Du pratar också om märkliga fördomar kring konservativa kvinnor, att de inte vet sitt eget bästa, att de skulle vara några slags könsförrädare. Listan kan göras ganska långt, men vad är egentligen bra politik för kvinnor enligt dig? Alltså det är en invecklad fråga. Jag skulle säga för det första så handlar det om att det här med konservativ feminism, alltså det som man får höra då om man är konservativ feminist, så är det ju att men de här unga tjejerna stackars de är så hjärntvättade och liknande, och att vi serverar patriarkatet genom att inte hålla med om genus och så vidare. Och jag tycker bara att det är en mobbingtaktik från vänster, för de vill att vi ska hålla med dem helt enkelt, och att vi ska pusha för mer socialism, och att socialism skulle vara lösningen på kvinnors problem. Och jag tror att igen, det här är liksom typiskt vänstern, att man klär socialismen i de här godhetsgrejerna. Alltså man försöker liksom, det är en täckmantel det här med att vi bryr oss mycket om kvinnor i godhet. Men egentligen vill de bara pusha en socialistisk agenda, skulle jag säga. Och jag tycker personligen att mer frihet är bra för alla individer. Det spelar ingen roll om det är kvinnor eller män, utan vi ska ha mer frihet i samhället. Och för mig så handlar det om att vi ska ha en minskad statlig roll i samhället. Jag vill inte att staten ska lägga sig i allting vad jag gör och vad jag ska tycka och liknande. Jag vill inte att staten ska komma och säga att du ska vara hemma med barnen så här länge och mannen ska vara hemma med barnen så här länge, utan jag vill ha friheten att bestämma själv när jag får barn sen. Och det är det som gynnar kvinnor. Det som gynnar kvinnors valfrihet i den politiken vi ska leta efter. Inte den typen av politik som de pushar där man jämt vill styra kvinnors val hela tiden. Jag är lite trött på det. Jag är lite trött på feministerna ska jämt och ständigt förminska min valfrihet och mina självständiga tankar om saker och ting. Och det är det som är så frustrerande med feminister, för att det handlar bara om att man vill att pusha statens roll helt enkelt. Och man vill att staten ska få mer makt, enligt mig. Det finns ju de som pratar om hur feminismen i princip skapades bara för att man ska kunna beskatta dubbelt så många människor. Det ligger ju lite i det. Det är alltid staten som formuleras som lösningen, som du säger. Egentligen så märker man... jag vet ju att högerfeminism ofta går ut på att du får vara precis vad du vill. Du får vara en hemmafru, du får vara en karriärskvinna, du får göra vad du vill. Medan vänsterfeminismen tenderar mer att förminska och problematisera hemmafruns roll som problematisk. Jag har också märkt att feministidealet egentligen bara är den giftiga machostereotypen som män förväntas leva upp till. Alltså stark och respektlös, oberoende, kör över allt och alla för att nå sin framgång. Man ser exempelvis hur feministiska rappare hyllas som några slags
progressiva framstegsikoner. Feministiska rappare? Ja, typ Brooke Finns det Candy. Ja. Känner du till Brooke Candy? Nej. Okej, så det är en vit feminist, lesbisk tjej som... Alltså man ser det här med feministiska rappare att de hyllas som framgångsgrejer, men det är egentligen bara vita tjejer som sjunger om samma sak som 50 Cent. Så Brooke Candy har en massa bitches i sina videor, snackar om att knulla runt som en gudlös satanistisk hora. Men det där är också intressant att du nämner att, för att det är också en del av den moderna feminismen skulle jag säga, att kvinnor idag ska ju vara, det är coolt att vara som Cardi B och ja men liksom klä av sig och visa väldigt mycket hud framför kameran och vicka på rumpan och så vidare. Det anses ju vara stärkande och starka kvinnor som gör så och så vidare. Och jag tycker också att det är en väldigt skev bild av feminismen, och man ser ju hur annorlunda feminismen har blivit sen ja men som det var tidigare, där en stark kvinna sågs som liksom en mamma eller något sånt, en mammaroll kanske eller något sånt. Men nu är det liksom men kvinnor som vad vet jag, bjuder på sig själva på ett sätt som att det skulle vara superstarkt av dem och så vidare. Jag tycker också att det är lite men det kännetecknar lite feminism, modern feminism också. Ja, det här är ju saker som lika väl hade kunnat vara bekräftelsesökande beteende som vad det skulle kunna signalera en stark kvinna. Så det är konstigt hur de paketerar det. Och man märker hur det påverkar unga tjejer på ett väldigt äckligt sätt. Jag vet att Mira Aksoy skrev en jättebra artikel om det. Om hur, skalar man runt på TikTok så är det 14-åringar som klär sig så naket som det går att komma undan med. Det är ganska vidrigt hur det påverkar hela den här sexual liberation-grejen. Påverkar kanske inte unga tjejer särskilt sunt. Tinderkulturen. Nej, precis. För det man säger är att tjejer ska använda sina kroppar för att få makt i samhället. Det är ju det de säger. Kvinnor ska använda sin sexualitet för att komma fram i livet. Och jag tycker inte det är en sund grej heller. Så det är förstås extremt skadligt för unga kvinnor. Så att det finns... jag vet inte. Jag tycker bara att vi måste skifta fokus på det här maktperspektivet som jag tycker är väldigt tråkigt helt enkelt. Man ser ju också hur kvinnor hyllas för att vara bitches helt enkelt. Som jag pratade om med den giftiga machostereotypen som feministidealet. Typ så här, beskriva god ton som fascism, som man kan prata om hur alla män är skit. Alltså, det är ju vanligt där. Feministidealet är egentligen toxisk maskulinitet, men i kvinnoform. Och de verkar lida av penisavund främst. Inte en vilja att göra samhället bättre för kvinnor. Ja, men det är lite liksom att man uppmuntrar ju kvinnor till att vara mer som män. Och alltså till viss del kan det ju vara så att om man tittar på privatsektorn exempelvis, så kan det ju vara bra för kvinnor att vara starka och gå efter det de vill och så vidare. Och jag tycker att på det sättet kan liksom den här manliga energin vara väldigt positiv. Men för många kvinnor så kanske inte de känner sig hemma i att de kanske inte vill vara chefer eller vds och allt det här som feministerna vill att de ska vara. Utan vissa vill säga, men vet du vad, jag är nöjd med att vara hemmamamma. Eller jag är nöjd med att bara laga mat eller vad det nu kan vara. Och då ska ju förstås inte det stigmatiseras på det sättet som feminister gör väldigt många gånger idag. Utan de får ju göra de valen de vill helt enkelt. Och därför är det förstås viktigt för mig att lyfta upp den här konservativa feminismen som faktiskt handlar om att kvinnor får välja precis vad de vill. Vi behöver mer frihet i samhället, inte mer kontroll, inte mer statlig kontroll. Vi kan prata om kvinnor och så, och det är viktigt. Men som jag sa i mitt samtal med Alexander Bard så tycker jag att män har ett inneboende ansvar att vara starkare än sin omgivning. Så jag är mycket mer hårdare mot svenska män än vad jag är mot kvinnor. För jag provoceras av hur kvinnorna har större bollar. Och jag är inte säker på att lösningen på feminisering är en snällare ton mot män från män. Det kan vi diskutera i och för sig, men främst undrar jag, vad tycker du att svenska män borde göra oftare? Inte bara för samhällets bästa, men också för sitt eget bästa. Bra fråga. Alltså jag tycker att det är väldigt komplicerat. Jag tror det handlar om för det första hur väldigt många unga pojkar växer upp. Alltså vi ska ju inte växa upp i miljöer där med våra föräldrar säger att låt kvinnor ta plats, och att man nästan inte liksom, att man ignorerar unga pojkars problem tycker jag är förstås oerhört problematiskt. Och det handlar ju om familjen och det handlar om samhället och skolan och så vidare. Men vad unga män borde göra själva tycker jag är verkligen att bygga upp sitt självförtroende. Jag tror tyvärr att väldigt många unga svenska män känner att de inte riktigt har självförtroende att våga säga
säga vad de tycker, våga säga vad de vill och så vidare. Utan jag tror att många kanske är lite rädda att tala klarspråk om vissa saker och vara ärliga helt enkelt. Så att jag tycker att svenska män ska vara lite mer ärliga och bygga på sitt självförtroende och våga stå på sig själva och våga ha en egen åsikt. Även om det är så att tjejerna i din omgivning kanske inte håller med. Det spelar ingen roll, du ska ha din åsikt. Man ska inte anpassa sig efter sin omgivning hela tiden. Och där kommer vi tillbaka in på liksom vad det här med manlig energi är. Manlig energi är ju att oavsett vad som händer omkring dig så ska du vara stabil i dina egna åsikter och dina egna rötter så att säga. Så det skulle jag uppmuntra till svenska män generellt. Det är väldigt coola tankar och vi kan bara hoppas att fler tar åt sig av dem. Tack för att du tog dig tiden att medverka. Tack så jättemycket Argblatte, du har en jättebra kanal också så tack så mycket för att jag fick vara med. Tack så mycket och jag tycker att folk borde prenumerera på Riks också där de kan se dig tala oftare och se andra avsnitt. Tack så mycket.